Välkommen tillbaka! Jag behöver inte bära, nu kommer bil! Vad sa du ens för oss? Jag vet inte, jag är nervös, det är så länge sedan vi gjorde det här! Jag kan inte bära på oss det här! Hallå! Nej men, det behöver vi inte längre! What up! Oskar är tillbaka! Vad är tanken här då? Tanken idag att... Du sa ju, vad var det jag skulle säga? Jag skulle säga... alltså varför? Jag vill inte hålla på med det här. Jag har tappat det! Vi ska hoppa! Ja, vi ska hoppa. Men... Så det här hoppet ska lära oss göra tricks. Jag ska göra backflip idag. Ja. Så gör man. Men vi testhoppar det först. Ska jag eller du? Gör, kör du. Okej. Okay. Det är 20 det! Det är dags för snowboard motherfuckers! Jag kan inte backflippa första. Nej, för fan. Tokig. Ja, vi ses där nere. Ja. Han får inte så mycket på! Kommer disco, Erik. Oh! Hur fantastiskt skönt var det där? Jag höll på att missa kicken också. Nej men, jag kör backflip. Ja. Så skönt var det så det går. Lite mer fart bara. Jag måste kissa. Nej men, jag har gjort backflip en gång på snowboard innan. Så det finns chans att jag ramlar. Så här duktig jag på snowboard. Men gud, du missade ju helt! Jag missade helt! Du missade helt! Ja, men det får du inte göra när du gör backflip. Hur gör man då? Sådär. Ja. Ja, nu, då ses vi. Ja. Erik Wembler. Jag har ingen fart! Han har noll fart. Ohohoho! Aj, aj, aj! What the fuck? Shit, vad clean den blev! Wow! What? Jag tänkte inte göra den. Så, jag gör den! Det var första gången jag landade! Jäklar! Wow! Ja, nu är det din tur. Ja. Jag vilar lite. Jag ska bara värma upp så jag kan tala ner. Jag börjar bajsa dig. Oj! Gonna do my first jump. It's gonna be backflip. It's gonna be epic. Har du saknat att vara med på kanalen? Ska vi ta det nu, Erik? Ja. Jag ska ju åka in och hoppa här. Ja, men jag tycker det är helt ouppen. Jag har saknat dig. Ja, jag har saknat dig också, Erik. Men det vet du om jag har sagt det. Jag vet. Vi är med varandra varje dag fortfarande. Ja, ja, ja. Vänta på mig! Jag startar här nere. Omtagning, du får gå upp igen. Vilken fart du har. Fan, det var ju nice hoppet! Det är ett bra hopp! Tack! Det känns som vi ändå kan lära oss typ så här. Bra 180 grabs, 360. Ja, du tycker vi ska fortsätta på det? Ja, vi ska ju lära oss tricks för att vi ska komma i backen sen. Det är jättevarmt, du står ju för fan i... Kolla på mig! Boom! Oh. Så här var det där i Åre. Det är helt sjukt. Vi har fått en tidig dålig sommar. Ja, men det är nice. 8 plus och regn. Vänta. Jävlar vad långt in. Vänta, vänta. Vänta, det är så blöt. Så commercial break. Oj. Jag har spelat hockey, vet ni. Två gånger i livet. Poker? Hockey. Hockey? Två gånger. Har du? Mm. Gick på träning. Sen slutade jag. Så det var det du lärde dig? Ja, det var det jag lärde mig. Att dricka vatten och vatten. Ja, och att man spiller och det gör inget. Ja, just det. I alla fall, jag kan inte fortsätta för att det är för tungt att landa så det känns i mitt huvud. Så Oskar ska göra några till hopp. Men det är inte coolt eller att jag landade backflip? Ja, det är så här. Det var ett mål du hade och det klarades av andra hoppet. Så det är så här, jaha, klart. Ja, jag är lycklig. Ja. Ska vi se igen. Hockeysprut.
Commercial. Oj. Gick det bra? Så mycket snö jag kastade i mitt face. Alltså det snön, den är så jävla blöt, så när man landar så bara... Ja, det är faktiskt farlig snö. Det är det här de säger i sällskapsresorna, benbrytarsnö. Benbrytarsnö, ja. Jag landar ju för fan på gräset. Se där. Oj! Här, vänta, får vi se. Gräset är ju här. Jag landar. Det börjar regna. Vi måste köra fort nu innan. Det blir kaos här, okej! Okay. Oh, nej! Nej, vad snyggt! Nej! Skarv Karlsson! Det där första tricket jag landade switch ju. Var det? Ja, förutom front, alltså förutom 180. Det regnar. Vi är klara. Jag är nöjd, Oskar är nöjd. Hoppas ni är nöjda. Spig och Sannes Erik! Det här blir sista åket. Det är fantastiskt! Bäst att jag åker snabbare. Vad fan? Ah, nej! Är du beredd? Ja. Här är det, här är det! Åh! Hej! Oj! Kom här! Cool! Yeah! Känns som man är ute ro. Oj, ta den! Nej, åh, åka vägen! Jag ska göra ett lite cool tricks. Ja. Ut för kanten. Nu kör vi!